Albin? Ja? Hej Albin, det är Martin. Hej. Vad har du varit med om? Jo, jag har varit med om... jag skulle busringa till en tjej som heter Karin. Mm. Och så skulle jag säga hej, det är Svullo, ska vi knulla? Ja. Och så sa jag fel och sa hej, det är Albin, ska vi knulla? Albin. Mm. Vad hände sen? Ja, sen började jag skratta så jag föll på. Har du träffat den här tjejen senare? Ja, hon går i min klass. Vad sa hon dagen efter då? Ja, jag vet. Hon sa inte så mycket. Hon sa inte så mycket? Nej. Men det här var ju faktiskt väldigt roligt, Albin. Mm. Du kommer skratta åt det här hela livet, tror jag. Mm. Och jag kommer också skratta åt det här.